Hej allihopa! Välkommen till en ny uppdatering. Det är så att jag har inte kunnat göra så mycket videor som jag vill kunna göra. Det tar lite stopp i mitt huvud för jag har inte rätt resurser eller rätt material eller någonting för att kunna göra det. För jag känner att jag vill göra någon film eller en kort serie med lite skräck blandat så här med lite skräckhumor. Men jag har inte, som jag sa, rätt resurser och inte möjlighet att kunna göra det. Men för att kunna få utlopp för min kreativitet för det så har jag börjat skriva en skräckroman. Och som jag gör nu, lite roliga bilder, kanske lite roliga videos för att komma upp. Men inte mycket av det, men följ mig på Instagram där ni kan se bakom kulisserna på till exempel den här videon. Lite andra som jag håller på att göra med bilder, lite olika videor. Så följ mig på Instagram, länken kommer vara här. Eller där är länken. Ja, länken, det är ingen länk, men namnet står ju där. Det står i namnet. Och Twitter kan ni följa mig också för att uppdatera lite vad som händer. Och Twitter har ni ju där. Men jag ska försöka kanske streama CS någon gång i veckan. Och min Twitch-länk har ni här ovanför. Här har ni Twitch-länken. Men alltså kommer jag försöka göra lite mer, lite CS highlights. Men jag kommer först och främst att koncentrera mig på min bok. För den tar väldigt mycket av min tid att kunna skriva. Men annars kommer jag göra lite roliga videor. Ni kanske kommer se någon nu snart som jag håller på att fixa här. Den kommer handla om två idioter som står vid en busskur och de pratar lite och det är lite konstiga grejer. Och det kommer från mina barndomsidoler, Stefan och Christer. Jag vet inte hur många som känner till dem, men de är ju från mina trakter egentligen. Ja, ungefär från mina trakter. Och de gör min sorts humor, så att jag har tagit lite av deras grejer rakt in där. Och ni kommer se den videon rätt så snart på min YouTube. Så prenumerera, gilla och kommentera så ses vi snart igen. Men ja, det var det. Snälla, prenumerera, snälla. Ja. Hej med sig!